Hej och välkomna till NTD Nyheter. Jag heter Cecilia Samuelsson. Här är våra rubriker. Australisk polisinspektör lämnar polisen, väljer att tala ut i media. Två greps för att ha demonstrerat mot OS i Peking. LinkedIn stänger ner sin verksamhet i Kina. Taiwan säger att amerikanska jetplan besökte Kina. Allians för kärnkraft vill ha EU:s gröna taxonomi. I ett specialreportage om Australiens pandemiåtgärder får NTD höra om demonstranter som strejkar mot vaccinmandaten samt från en journalist som har bevakat protesterna mot nedstängningar och de strikta restriktionerna i Australien. Några av de videor som kommer från Australien, särskilt från delstaten Victoria, har chockat världen. Regionen har några av de tuffaste restriktionerna i världen och några av de hårdaste föreskrifterna. Till och med Floridas guvernör Ron DeSantis kommenterade i veckan hur allvarlig situationen är. I mean, is Australia freer than China, communist China right now? I don't know. The fact that that's even a question tells you something has gone dramatically off the rails. Strejker mot vaccinmandaten ägde rum i minst 2 dussin regioner. Anställda inom flera sektorer som berörs av mandatet samlades. NTDs Australien-korrespondent Alex Joseph var i Melbourne, Victoria inför strejken. Alex Joseph for NTD News. We are here in central Melbourne. We've been here all week following the mass protests that took place Saturday and Monday. Now, Melbourne is experiencing a 6th lockdown, the longest lockdown in the world. Here on the ground, we have seen that there's not many people around, but there is heavy police presence. We are here at Parliament House, where there are literally coach loads of police officers to keep the peace at the threat of protests. Demonstranterna här är främst sjuksköterskor och lärare. De var fredliga, socialt distanserade och de flesta bar mask. Men det hindrade inte att ett gripande ägde rum. Den här kvinnan som höll en banderoll greps för att hon inte uppgav sitt namn och sin adress till polisen. På grund av pandemin har polisen i Victoria fått speciella befogenheter som utökar deras möjligheter att gripa medborgare. Kvinnan släpptes snart. Hon berättade för NTD att eftersom hon inte gjorde motstånd mot gripandet hade poliserna ingen anledning att hålla henne kvar. Victoria-polisen sa i ett uttalande att 2 andra som deltog i demonstrationerna greps av samma anledning. This is supposed to be a democratic country. I don't know what's happened to Australia. I certainly don't know what's happened to Melbourne. Den här strejken slutade med att polisen skingrade demonstranterna. I find the significant police presence very, very threatening. I find the footage that has been revealed from the tradies press protests in the city and having that armored vehicle of which the police jumped off and shot the running tradies in the back with their rubber bullets. I was absolutely shocked. NTD's The Nation Speaks talade med Melbourne-baserade reportern Avi Yemeni från Rebel News. Han har varit på plats och bevakat protesterna och de aggressiva polisåtgärderna. Han säger att många poliser har berättat för honom privat att de inte håller med om vad som pågår. Just like the wider community, I think there's big division within the police force. There are certainly some, even a lot, unfortunately, of cops that are, you know, it turns out they joined the police force for the wrong reasons and they're loving this power trip. Men några, sa han, har berättat för honom att det slutar eftersom det inte är okej med att upprätthålla regeringens strikta nedstängningsåtgärder. Och i Australien talar ett polisbefäl från Victoria-polisen ut om de etiska problemen i media och säger sedan upp sig från sin tjänst. Delstaten Victoria har några av de strängaste pandemirestriktionerna i världen och har kritiserats för sina metoder. Den före detta tillförordnade polisbefälet, Crystal Mitchell, var polis i Victoria i Australien i 16 år. På fredagskvällen lokal tid sade hon upp sig från sitt jobb under en intervju med den oberoende nyhetskanalen Discernible. The consequences of me being here today is that I will
be resigning from Victoria Police effective the end of this interview. Wow. Because the consequences of me coming out publicly would be dismissal. So I'm choosing to quit, and I'm quitting because I can't remedy in my soul anymore the way in which my organisation that I love to work for is being used and the damage that it's causing in the reputation of Victoria Police and the damage that it's causing to the community. Mitchell arbetade på avdelningen för jämställdhet och integration, ett jobb som hon beskrev som det bästa hon någonsin haft. Men hennes samvete tillåter henne inte att stanna kvar och tiga. All of my friends that are police officers, that are working the front line and are suffering every day, enforcing show directions that the vast majority, or certainly a great majority, don't believe in and don't want to enforce. Victoria har haft den längsta nedstängningen i världen och några av de strängaste restriktionerna. Regionen har under 7 dagar ett genomsnitt på 1700 fall av KKP-viruset och 6 dödsfall. På order av hälso- och sjukvårdschefer har polisen fått större befogenheter att gripa människor. Under de senaste månaderna har filmer av poliser som aggressivt tillämpar pandemiåtgärderna blivit virala över hela världen. Filmer av poliser som misshandlar demonstranter vid frihetsdemonstrationer har också chockat det internationella samfundet. Mitchell hävdar att Victoria-polisen har förlorat sitt oberoende från regeringen. Hon säger att enligt hennes åsikt så har Victorias premiärminister Daniel Andrews trappat upp våldet mellan demonstranter och polis genom att förbjuda protester. And they are using divisive and maligning language about all protesters and calling protests illegal. I just think is ridiculous. The only reason that protests are illegal is because Daniel Andrews made it so. Hon uttryckte frustration över att Andrews-administrationen och Victoria-polisen inte samarbetade för att se till att människor fortfarande kunde protestera på ett säkert sätt under pandemin. När hon fick frågan om varför polisen inte bara vägrar att verkställa orderna svarade Mitchell att det inte är så enkelt. Hon sa att polisen är skyldig att fullgöra sina plikter och genomföra direktiven tills orderna bestrids i domstol. Enligt Australiens Nine News sa Victoria-polisen i ett uttalande att kommentarerna i Mitchells intervju inte på något sätt återspeglar Victoria-polisens åsikter. Polisförbundet säger att de önskar henne lycka till och hoppas att hon får det stöd hon behöver. Mitchell säger att hon och flera andra poliser planerar att gå till domstol för att stoppa vaccinmandaten på uppdrag av arbetstagare i delstaten Victoria. Tillverkaren Ellum har återkallat 100 000-tals testkit för covid-19 i USA. Detta på grund av ovanligt stort antal falska positiva resultat. Det australiensiska företaget Ellum återkallar cirka 427 000 hemmatest för covid-19. Tillverkaren av dessa testkit säger att de fick reda på att deras kit rapporterar ett ovanligt stort antal falska positiva resultat. Ett falskt positivt svar är som det låter. Testet säger att du är positiv, men det är du inte. USA:s livsmedels- och läkemedelsmyndighet, FDA, utfärdade också en varning. Ellum sa att felet var kopplat till ett tillverkningsproblem, men gick inte in på detaljer. We've seen the same kind of thing happen with vaccines. Gerald Commission är VD för Todos Medical, ett medicinskt diagnostikföretag. If there are any issues, if someone brings something in from the outside, if some protocol isn't followed, you end up with contamination that can absolutely make tests and other products ineffective. Biden-administrationen har tecknat ett avtal värt 231 miljoner dollar med Ellum. Enligt det australiensiska företagets hemsida ska Ellum leverera 100 000 tester i månaden till USA. And what do you think the US government should do in light of what's happened?
Well, what's clear is that we need more manufacturers in the U.S. of test kits. We need to be self-reliant without having to rely on significant imports. You know, since the beginning of the pandemic, whether it was masks, whether it was test kits, whether it was pipette tips, we've been relying on outside parties, other countries, to give us our raw materials and sometimes our finished products. And, you know, there was at one point a, you know, tepid agreement that the government would really back made in the USA products and build up manufacturing in response to the pandemic. And that really never happened. So I think what the government needs to do is to follow through on their promises of backing the companies that are trying to make things here in America so that we can build up our own product and supply chain. Ellum har sagt att deras kontrakt kommer att stödja upprättandet av deras första amerikanska tillverkningsanläggning. I ett e-postmeddelande berättade det för oss att de hittade grundorsaken till tillverkningsproblemet och satte in flera skyddsåtgärder för att kunna uppfylla sina höga kvalitetskrav. Ellum berättar att cirka 42 000 tester som var felaktiga har använts och gett positiva resultat, vilket inkluderar både sanna positiva och falska positiva resultat. Företaget har inrättat ett system på sin webbplats där kunder kan kontrollera om deras kit har blivit återkallat. Kritiska röster höjs nu mot vinter-OS i Peking 2022. Det beror på det kinesiska kommunistpartiets uppenbara brott mot mänskliga rättigheter. Två aktivister greps i Grekland när de demonstrerade mot att OS kommer att hållas i Kina. Internationella grupper kräver att de två människorättsaktivisterna i Aten friges. De greps av grekisk polis i söndags. Det beror på att de klättrade upp på en byggnadsställning nära ingången till Akropolis 17 oktober och höll upp en banderoll för att protestera mot vinter-OS i Peking 2022. Den ena av de två kvinnorna är från Tibet, den andra från Hongkong. Båda är medlemmar i gruppen No Beijing 2022. Kampanjen uppmanar Internationella olympiska kommittén, IOK, att upphäva sitt beslut att arrangera vinterspelen i Peking. Med hänvisning till den kinesiska kommunistregimens kränkningar av mänskliga rättigheter. We're calling on a full boycott of the Beijing 2022 Winter Olympics due to China's genocide against the Uyghur people and the unprecedented levels of repression inside Tibet, Hong Kong, Southern Mongolia and an independent and democratic Taiwan. Protesten skedde en dag innan den olympiska elden tändes i Grekland inför det kommande evenemanget. IOK har utsatts för allt hårdare kritik från människorättsgrupper gällande det här beslutet. People might agree, people might disagree on a number of things. The Olympics is about trying to unite everybody. So I don't think I should comment on the protest. Tidigare deltog president Joe Biden i en återinvigning av centrumet för mänskliga rättigheter vid University of Connecticut. Där fördömde han övergreppen mot den uiguriska etniska minoriteten i Kina, Rohingya-folket i Burma och påtvingad svält och det sexuella våld som pågår i norra Etiopien. Where we ever we see our fellow human beings being dehumanized. Doesn't mean we go to war, but we must speak out. Silence, as my dad would remind me, silence is complicity. Biden har också meddelat att USA återigen anslutit sig till FN:s råd för mänskliga rättigheter och upphäver därmed den tidigare presidenten Donald Trumps utträdande för 3 år sedan. USA är tillbaka i FN:s råd för mänskliga rättigheter som officiell medlem. Det är det FN-organ som den tidigare presidenten Trump lämnade 2018 för att de skyddade människorättsförbrytare. Biden-administrationen klargjorde från dag ett att de kommer att gå med igen. FN:s generalförsamling valde på torsdagen om 5 medlemsländer och valde in 13 nya medlemmar, inklusive USA, till sitt råd för mänskliga rättigheter. De 18 länderna kommer att sitta i rådet i 3 år med början den 1 januari 2022.
Argentina, Benin, Cameroon, Eritrea, Finland, Gambia, Honduras, India, Kazakhstan, Lithuania, Luxembourg, Malaysia, Montenegro, Paraguay, Qatar, Somalia, United Arab Emirates, United States of America. Rådet grundades 2006, har 47 medlemmar och har sitt säte i Genève i Schweiz. USA fick näst lägsta antalet röster bland de valda medlemsländerna. Endast Eritrea fick färre röster än USA. Det är ett land i Östafrika med en auktoritär regim som har dåligt rykte när det kommer till mänskliga rättigheter. Number of votes obtained by each member state. Finland 180, Luxembourg 180, United States of America 168, Canada 1, Israel 1, Italy 1. Rådet för mänskliga rättigheter har under de senaste åren granskats då de har medlemmar som inte respekterar de mänskliga rättigheterna. Det var en av anledningarna till att Trump-administrationen lät USA träda ur rådet 2018. Bland de nuvarande medlemmarna i rådet finns kommunistiska Kina, Kuba, Venezuela, Ryssland, Libyen och Pakistan. Här är vad USA:s dåvarande FN-ambassadör Nikki Haley sa då. In doing so, I want to make it crystal clear that this step is not a retreat from human rights commitments. On the contrary, we take this step because our commitment does not allow us to remain a part of a hypocritical and self-serving organization that makes a mockery of human rights. I ett uttalande efter valet till rådet för mänskliga rättigheter tackade utrikesminister Antony Blinken FN:s medlemsstater för att USA fick möjlighet att återvända till rådet. Han säger: "Rådet spelar en betydelsefull roll för att skydda de mänskliga rättigheterna och de grundläggande friheterna genom att dokumentera grymheter så att de skyldiga kan ställas till svars." Blinken lovar att arbeta hårt för att se till att rådet upprätthåller sina höga ambitioner. Men han konstaterar också att rådet lider av allvarliga brister, såsom oproportionerligt mycket uppmärksamhet på Israel och att flera medlemsländer har en mycket dålig historik när det gäller mänskliga rättigheter. Den sociala nätverksplattformen LinkedIn kommer att stänga ner i Kina. Företaget säger att det beror på att de utsatts för ett ökat tryck från Pekings censurregler. Så de kommer att släppa en ny app där istället. Den appen kommer inte att tillåta enskilda användare att dela innehåll. Microsoft meddelade på torsdagen att de kommer att stänga ner den kinesiska versionen av LinkedIn senare i år. De säger att de står inför en betydligt mer utmanande driftsmiljö och högre krav på regelefterlevnad i Kina. LinkedIn lanserade en lokal version i Kina 2014. Och det är den sista stora amerikanska sociala medieplattformen som är öppet tillgänglig i Kina. Företaget erkänner att när de lanserade den kinesiska appen gick de med på att följa den kinesiska regimens internetkrav. Peking kräver att alla internetföretag som är verksamma i Kina ska lämna ut användaruppgifter och censurera på begäran. LinkedIn förklarar sitt dåvarande beslut: "Även om vi verkligen stödjer yttrandefriheten valde vi detta tillvägagångssätt för att skapa värde för våra medlemmar i Kina och runt om i världen." När den kinesiska versionen har stängts ner kommer företaget att lansera en ny fristående app som kallas InJobs i Kina senare i år. InJobs kommer inte att innehålla något socialt flöde eller möjlighet att dela inlägg eller artiklar. LinkedIn förklarar att deras mål framöver är att samarbeta med kinesiska företag för att hjälpa dem att skapa ekonomiska möjligheter och mer välstånd i världen. I mars uppmanade Kinas internetregulator LinkedIn att censurera det regimen ansåg vara politiskt innehåll. Så sent som förra månaden blockerade företaget profilerna för flera amerikanska journalister i Kina då de hade publicerat förbjudet innehåll. Kina är för närvarande LinkedIns tredje största marknad globalt, efter USA och Indien. Taiwan meddelade i förra veckan att Kina fick besök av två amerikanska stridsflyg utan att märka något.
En lucka i Pekings luftförsvarsstrategi, det säger chefen för Taiwans myndighet för Kina-frågor. Vid en företagskonferens i torsdags meddelade myndighetschefen Chu Tai-san nyheten om att ett hemligt besök från det amerikanska flygvapnet hade ägt rum i Kina. Han säger att två amerikanska stridsflygplan flög så nära Kina att de kunde ha avfyrat missiler mot landets kustflygfält. Men Kina var helt ovetande om händelsen. Det beror på att kinesiska flygplan var fullt upptagna med att göra intrång i Taiwans sydvästra luftrum. Tidigare under den gångna månaden flög 149 kinesiska militärflygplan över Taiwans luftförsvarszon, vilket är ett rekord. Precis när Peking firade grundandet av sin kommunistiska regim. Chu säger att åtgärden var avsedd att motverka Malabarövningarna som pågick den 12-15 oktober. Marina styrkor från bland annat USA, Storbritannien, Japan och Australien deltog i den gemensamma övningen i sydöstra delen av Taiwans havskust för att motverka Kina. Chu säger att Kinas militära närvaro nära Taiwan liknar en krigssituation. I Europaparlamentet i Strasbourg blev EUs högsta tjänsteman och Polens premiärminister oense över ett polskt domstolsbeslut. Europeiska kommissionens ordförande redogjorde för de konsekvenser Polen står inför, bland annat en indragning av rösträtten. Den polske premiärministern svarade att utpressning inte får ingå i det politiska beslutsfattandet. Europeiska kommissionens ordförande och den polska premiärministern drabbade samman i Europaparlamentet i tisdags. Ursula von der Leyen säger att hon är djupt oroad över Polens författningsdomstols beslut att landets lagar har företräde framför EU:s lagar. The rule of law is the glue that binds our union together. It is the foundation of our unity. It is essential for the protection of the values on which our union is founded. Honorable members, we cannot and we will not allow our common values to be put at risk. The Commission will act. Hon räknar upp tre möjliga konsekvenser, bland annat att de fortsätter hindra Polen från att få tillgång till EU:s återhämtningsfond och att stoppa utbetalningarna av EU-medel till Polen. Ännu allvarligare är att Polens rösträtt kan upphävas. Premiärminister Mateusz Morawiecki säger att Polen inte låter sig skrämmas av hot. Odrzucam język gruźb, pogróżek i wymuszeń. I reject the language of threats and fait accompli. I will not have EU politicians blackmail Poland. Blackmail must not be a method of policy conducted vis-à-vis certain member states. That is not what democracies do. Morawiecki insisterar på att Polen följer EU-fördragen och avfärdar kommentarer om en eventuellt polexit. Men han förklarar den polska regeringens uppfattning om rättsstatsprincipen. Prawo unijne wyprzedza prawo krajowe. EU law has primacy over national law within areas delegated by a member state. This principle is recognized in all member states. But the highest law in the EU is a constitution of a country. If an EU institution transgresses or infringes the delegated competences, then a member state must have tools to be able to react. Morawiecki kritiserar också EU-domstolen för att ha fattat beslut bakom stängda dörrar. Kompetencje Unii Europejskiej mają... EU competences have clear boundaries. We must not remain silent when those boundaries are breached. So we are saying yes to European universalism, but we say no to European centralism. Polen gick med i EU 2004. Relationerna mellan landet och EU nådde en ny bottennivå tidigare i månaden. En allians för kärnkraft ledd av Frankrike driver på för att få mer kärnkraft i EU:s kommande regler för hållbar finansiering. De nya så kallade taxonomiska åtgärderna syftar till att styra privat kapital till vad EU anser vara grön teknik. Frankrike har med flera andra EU-länder länge drivit på för att kärnkraften ska inkluderas som ett sätt att uppnå ländernas klimatmål. De 10 länderna menar att stigande energipriser visar hur viktigt det är att minska beroendet av el från tredje part så fort som möjligt. EU-länderna är splittrade i kärnkraftsfrågan,
vars el står för ungefär en fjärdedel av EU:s elproduktion. Förespråkarna framhåller dess låga koldioxidutsläpp, medan motståndarna som till exempel Tyskland uttrycker oro över avfallsfrågan. EU-kommissionen förväntas fatta ett beslut under de kommande månaderna. En bosnisk by i sydöstra Europa tros vara en av de sista som bevarat medeltida kunskaper i järnframställning. Den förindustriella tekniken bygger enbart på kraften från vatten och eld och har gått i arv från lokala familjer i århundraden. Först hettas järnet upp i en koleld och slås sedan med en stor hammare. I den här bosniska byn på Balkanhalvön smids järnet fortfarande på samma sätt som på medeltiden. Man använder sig bara av vatten och eld. Det är en av de sista kända platserna i Europa som har kvar denna medeltida tradition. My father was also taught this craft by his father. This forge is believed to have been established by the Jozelzic family some 700 years ago. We worked here during the Ottoman rule. They also needed good craftsmen, and blacksmithing is a form of art. A real blacksmith must be an artist. Det första skriftliga omnämnandet av den här smedbyn går tillbaka till 1485. En närliggande flod driver de 300 år gamla smedjorna som fortfarande är i drift här. I den här smedfamiljen har hantverket med järnframställning förts vidare i generationer. It is my turn now. It remains to be seen what the future will bring. But as long as we can earn a living working here in this way, we don't plan to change anything. I mer än 50 år har köksredskap ersatt jordbruksredskap som de mest sålda produkterna från smedjorna. Bland dem finns denna järngryta med lock som används för långsam tillagning av kött och grönsaker över het glöd. Smederna anpassar gärna sitt produktionssortiment till den moderna tiden, men de överger inte sina gamla färdigheter. There are many blacksmiths, some better than others, but the way in which we work, utilizing the power of water, not relying on electric power much, heating iron in charcoal fires that you cannot find anywhere else. Men det fanns också utmaningar. För det första hade området en gång i tiden sina egna träkolsbrännare. Men när några av de gamla gjuterierna började stänga överförde de inte den kunskapen till någon annan i byn. Det finns bara 3 av dem kvar idag. Nu anlitar de varje år en kolare från cirka 10 mils avstånd för att bränna ved åt dem. Processen innebär att de gräver ett stort hål i marken och bygger en stor hög med stockar över det. Sedan täcks den med gräs, mossa och jord innan en eld tänds inuti. Högen brukar brinna i 15 dagar och sakta sätta sig tills hålet som grävdes ut är fyllt av träkol. Men trots alla hinder är elden från detta gamla hantverk fortfarande en ljuspunkt i byn. Tack för att du har tittat och på återseende.